säsong 2 här i Musikhjälpen i P3 med Beametist. Nu har det samlats folk här utanför glasburen. Om jag inte har fel är ju de här för att, vad ska man säga, bevittna när vinnarna i Musikhjälpen låt tävlingen ska uppträda live. Jag har de här framför mig. De som vann tävlingen var Ray Oves Raporkester. Stor applåd. Tack. Välkomna hit. Tack. Grattis till vinsten. Tack. Det är bra. Jag gillar att ni applåderar er själva. Mm, ingen annan gör det. Det var ju jättemånga som anmälde sig till våran Musikhjälpen låt tävling. 5 finalister valdes ut av våra musikredaktörer. Och så valde lyssnarna fram vinnaren och det blev ni. Hade ni trott det här? Nej. En stark grej. Det hade vi faktiskt inte gjort. Det var inget vi räknade med. Vi drömde på om det på nätterna, men ja, vi trodde aldrig det skulle inträffa. Det känns väldigt, väldigt stort. Vi har sovit tillsammans i samma sovsäck hela veckan här nu. Varför har ni gjort det? Och laddat för det här. Vi har varit så nervösa. Är det så? Ja. Har ni liksom hållit ihop mycket senaste veckan under omröstningen? Ja, vi har jobbat mycket på det här. Vi låste in oss på Hasses balkong som är inglasad, ja, för att få rätt känsla. Hur menar du? Okej, okay, för att ni skulle vara här, känner ja, du? Ja, precis. Men är det så att ni har haft extra mycket kontakt med varandra för trygghetens skull under omröstningen alltså? Nej, det har vi inte. Ni har inte det? Vi har alltid mycket kontakt. Det har inte varit något extra. Ni är coolare än så. Det kan skicka lite fel signaler här. Men det har vi inte. Nej, det har vi inte. Vem fick veta först att ni har vunnit och hur berättade den personen det för den andra? Det var väl Kajsa som ringde mig. Heter man, och du heter? Hans Blomberg heter jag. Vi ska ju såklart säga vad ni heter också. Varsågod och presentera varandra. Joakim. Hans. Martin. Och Hans. Ja, hon ringde mig efter 16.00 igår. När det avgjordes. Och det gick ju 10 minuter där innan hon ringde. Så att vi hade lite så här halvt gett upp. Men sen kom det här samtalet och då blev vi väldigt glada. Och då ringde du de andra? Och då ringde vi de andra. Vi var tillsammans då. Och du ringde med mig då? Jag var i vardagsrummet då. Så ja. Och nu vill jag veta exakt hur det lät när du berättade för honom att ni vann. Vi vann. Ja, precis. Det är så lätt faktiskt. Ni är för coola för mig. Grattis till vinsten. Tackar. Stort tack. Varsågod. Gå bort till eran spot och greppa mickarna. Och så ska vi få höra på vinnarlåten i Ray Oves Raporkester alltså. Och då har vi folk här utanför som verkar väldigt glada. Får vi höra ett litet glädjerop kanske? Är ni redo? Varsågoda. Oj, nu tar vi, ska vi vänta lite, vi börjar om igen. Det var det jag försökte säga här. Vi har inte rätt teknik inne här. Men det är lugnt. Det är lugnt, ni är så glada så ni kan köra en gång till. Det var en liten uppvärmning, är ni beredda? Jag skojar lite mer. 1, 2, 3, varsågod. Musikhjälpen. Därför du är här, så vad väntar du på? Vi sänder ingen bubbla, en glaskupol. Dygnet runt för att hitta alla hjältar. Önska en låt och hjälp oss att hjälpa. Alla sitter där i samma båt. Vissa i världen har det väldigt svårt. Vi har det bra i vårt avlånga land. Men nu är det dags att visa att vi kan. En för alla, alla för en. Ett land av musketörer mot tryggheten. Vi är de som hjälper alla andra. Nu sätter vi igång och hjälper varandra. Lyssna på oss, mot toppen ska vi vandra. Vi är de som hjälper alla andra. Har du någon gång känt du har mer att ge? Ring dina vänner så blir vi fler. Nu ger vi hjärnet, det kan bli något stort. Ta dig kragen och få det gjort. Ta det samman och skänk en slapp. Det vi drömt om kan det sant. Det kommer kännas i kroppen om vi hjälper till. Vi värmer varandra, vi vet du vill. En för alla, alla för en. Ett land av musketörer mot tryggheten. Vi är de som hjälper alla andra. Nu sätter vi igång och hjälper varandra. Lyssna på oss, mot toppen ska vi vandra. Vi är de som hjälper alla andra. Det är så enkelt egentligen. Och en summa på våra spänn, det kan förändra så många liv. Kom igen, så ta ett initiativ. Du kommer tjäna in en fri.
är ni med oss? Göteborg, är ni med oss? Hela Sverige, är ni med oss? Vi som är med Jove Zapp-orkester i P3! Vi är de som hjälper alla andra. Nu sätter vi igång och hjälper varandra. Lyssna på oss, mot toppen ska vi vandra. Vi är de som hjälper alla andra. Musikhjälpen, hjälpen som hjälper. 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 Applåder! Stora applåder! Folk utanför buren applåderar. Det här var alltså vinnaren i årets Musikhjälpen låttävling. Och vinnarna blev Ray Oves Rap Orkester. Grattis ännu en och gång killar. Får vi säga en sak till? Absolut. Vi har faktiskt glömt att säga det. Att, det är två saker. För det första, alla stimpengar och annat som den här låten spelar in kommer gå oavkortat till Musikhjälpen. Oh, gud vad snällt. Och då, du vill också säga någonting? Hej mamma. Nej. Vi har faktiskt med julklappar till er här inne. Oh. Bara för ni är så himla duktiga och ställer upp så här. Då, för ni gör det ideellt va? Det då står du och då står de och... En julstrumpa till dig. Till mig, en julstrumpa till mig. Och till han Jansson. Och då, det är någonting i de här julstrumporna. Det är det. Kära du. Det är det. Det är skivan. Det är skivan på våran jullåt. Vad trevligt, ni har en jullåt också. Det har sen vi, kommer en påsklåt, sen kommer den Halloween. Det garanterar. Tack så hemskt mycket. De här tar vi jättegärna emot. Tack för julklapparna och grattis ännu en gång till vinsten. Och du som lyssnar kan ju såklart ringa in eller smsa in och önska den här låten. Du hörde ju till och med stimpengarna gå till vår sak. 72 999 är sms-numret och då börjar du med den summan du vill skänka. Och sen skriver du helt enkelt Ray Oves Rap Orkester och låten Musikhjälpen.